med i den individuella tävlingen idag och var riktigt bra. Ja, nu har vi en schweizare, Philippe Gerda på Lanciano. Schweiz har lyckats väl i nationshoppningar på sistone. De vann ju här i Stockholm. De vann i Dinard, en mycket, mycket svår hoppning. Och de vann även i Rotterdam. Ja, det finns de som har Schweiz som kanske inte helt favorit, men nästintill. Ja, de saknar ju Willy Melliger av vissa skäl, så att säga. Och det är väl en viss försvagning för dem, skulle jag tro. Men... Kramp i vattnet. Bara ett nedslag. Ja, inget nedslag kan man säga. Bara ett nedtramp. Han har inte rivit något hinder. Han har haft en nedtramp i vattnet. Här ser vi alltså att schweizaren, den första schweizaren, är lika bra som amerikanen och kanadensaren. Vilket alltså, här ser vi då nedtrampet. Försöker klara sig men kommer lite för långt ifrån i själva avsprånget där. Och klarar inte 4,75 är det nog. Brätten, vattengraven. Så att Schweiz får vi anse vara en av, definitivt en nation som kommer i andra omgången. Den saken är